det har blivit dags att ta farväl för den här säsongen. Och den här sköna Almedalskänslan som man har, trots viss trötthet. Något. Då har du funderat lite på hur man kan behålla den i sin vardag hemma. Ja, det är klart jag har gjort. Ja, det är klart du måste avsluta vid dina kära blädderblock. Mina kära blädderblock, ja. Och då är det, och du står traditionsenligt på min sladd. Det som jag då tittat på idag, det är det här att ta hem Almedalskänslan. Och där är det fyra grejer jag vill lyfta fram där. Det första är att när man kommer hem och har middag med vännerna, då kan man faktiskt sätta sig bara på ena sidan av middagsbordet. Då sitter man lite i panel och äter. Det är ett sätt att hålla kvar känslan. En annan sak är det här med att nätet är ju mycket, mycket bättre nu än vad det var tidigare. Men det är fortfarande lite svajigt. Så då kan man ta en router så här man har hemma. Man ska få till ett svajigt nät. Och så har man med lite folie. Och så kan man helt enkelt göra små så här foliehattar. Man trätter runt här. Och vips, så har man då fått svajigt nät. Vi kommer såklart att lägga ut den här på webben för de som vill kopiera det här. Vi har också en annan grej som man kan tänka på, det att om ni bor i kollektiv eller bor i familj, utse olika medlemmar som får olika dagar. Och så får de dominera dagen, så kan de göra utspel i olika rum hemma under dagen och avsluta med sin stora tal framför spisen på kvällen. Och sen så mitt fjärde tips är då att hashtagga saker. Hashtag är ju fantastiskt för att hålla koll på saker och ting och veta liksom, sätta saker och ting i sitt sammanhang, få en överblick. Så har man då till exempel juiceförpackningen hemma, så vill man inte att barnen ska dricka juice hela dagen, då kan man helt enkelt hashtagga den så här med frukost, så blir det hemskt tydligt. Och ett annat bra sak som är faktiskt jättebra hashtagga, det är ju strumpor. För här ser ni ju liksom, jag har tagit med två strumpor här som jag har lånat i Expressens studio, och hashtaggen Niklas40. Det signalerar helt enkelt att det är någon som heter Niklas och har skorstorlek 40 som taggat dem för att samla alla strumpor på ett och samma ställe och undvika att någon av dem rymmer.